Hej allihopa! Det är Dogge här igen. Wow. Och idag ska jag bara prata om något. Jag är ganska trött. Jag måste ju allt... Nej, nu... Jag gör om igen så här. Att man alltid ska göra något. Jag ska prata om det. Varför man gör allting så himla tidigt på morgonen. Det ska jag prata om nu. Se vad ni tycker. Jag tycker det är ganska jobbigt. Att man måste äta frukost 10 på morgonen. Och börja lektioner så himla tidigt på morgonen. Tycker ni att det är jobbigt? Det tycker jag. Jag tycker man borde ändra på det lite. För jag är ganska rätt trött på det. Att man måste gå upp tidigt, äta frukost tidigt på morgonen. Jag tycker det är för mäktigt på morgonen. Tycker ni att det är för mäktigt? Trodde vi det? Vissa av er som tittar, ni kan tycka att frukost tidigt på morgonen är mäktigt. Skriv det i en kommentar om ni tycker det är mäktigt. Fucking right now, pussy! Det är superduper mäktigt. Så jag orkar inte äta frukost typ på morgonen. Nej. Det orkar jag inte. Nej, det orkar jag inte. Men nu ska ni ha en musik. Nu! Då är jag tillbaka igen. 7 sekunders lite musik. Fick ni höra det? Ja, det är jobbigt att äta på morgonen. Det är faktiskt... jättejobbigt. Jag skojar inte hur jobbigt det är. Man ska alltid äta en... Man måste alltid äta ut typ på morgonen. Något litet. Men jag har typ inte ätit frukost den här veckan. Jag har ätit på måndag, tisdag eller onsdag. Men idag åt jag faktiskt. Och imorgon ska jag också äta kanske. Bara för det är speciellt att det är sista dagen i skolan. Det är faktiskt jobbigt att äta tidigt på morgonen. Och börs... skolan så himla tid. Jag tyckte man skulle äta frukost vid 8 eller 9 och så började skolan vid 10 eller 9. Det hade varit helt perfekt. Wow! Skolan skulle börja 9:30 eller 10. Det hade varit helt perfekt. Vad tycker ni? Det tycker jag faktiskt att det hade varit jättebra. Bra att göra sådär istället. För jag är ganska trött och gör allting tidigt. Jag måste upp tidigt. Alltså, det är... Alltså, vissa slöar ju lite på morgonen. Man tycker det är så svårt att gå upp ur sängen på morgonen. Det är jättejobbigt. Jag skojar inte. Hur jobbigt är det? Man blir väckt av klockan på morgonen. Man orkar inte gå upp. Nej. Så, tycker ni att det är jobbigt att gå upp på morgonen? Jag trodde väl det. Det är faktiskt ganska jobbigt. Så jag tycker det är rätt jobbigt. Jag skulle bara prata om det här, vad ni tyckte. Jag tycker det inte är så jättebra att göra allting typ. Man orkar inte, kroppen har inte kommit igång. Men ett tips, att göra morgongympa. Men varför gör jag inte det själv? Det skulle jag tänkt på. Alltså jag orkar inte morgon. Ni som orkar morgongympa på morgon, gör det om ni vill. Om ni vill, ja. Såklart. Ja. Det finns vissa som gör morgongympa på morgonen. Och jag gör inte tyvärr, men jag gjorde det förut. Men nu vill jag inte göra det längre. Nej, för jag orkar inte. Det är för mycket. Man orkar inte. Kroppen har inte vaknat till än. Men då är det bra att göra morgongympa. Ja. Och så äter man ju smörgås på morgonen också. Det gör man ju. För man ska få i sig energi. Men jag orkar inte få i mig energi. Det är ganska jobbigt att få i sig lite energi på morgonen. Det är jättejobbigt. Men när man är på andra ställen, då tycker man inte det är svårt att äta på morgonen. Det är för att man är någon annanstans. Jag vet inte varför. När jag är någon annanstans så tycker jag det är lättare att få ner frukost än hemma. Det är faktiskt mycket lättare att få ner frukost på andra ställen när man äter på morgonen så himla tidigt och ska till skolan. Alltså, det är så för mig här i livet. Och kanske något för er. Kanske för er andra som tittar på det här. Som ni kanske tycker. Okej. Det var allt för den här videon. Jag vill bara prata om det här, vad ni tyckte och vad jag tycker. Det var allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi på lördagens kärleksvideo. Hej då! Har typ inte ätit frukost den här veckan.